När man ska bygga eller bygga om ett badrum så måste man ha koll på allt från gällande branschregler till torktider, appliceringssätt och annat som är direkt avgörande för om det kommer att bli ett bra, tätt och godkänt badrum. Jag ska i denna film ge en snabb guidning från spackling av badrumsgolvet till att sista kakelplattan sitter på plats. När alla el- och VVS-installationer är klara, väggar och golv är på plats, ja, då är det dags att skapa ett golvfall som gör att vattnet hamnar där det ska, nämligen i golvbrunnen. Det finns ju många sätt man kan spackla golv på, man kan använda många olika produkter, men det jag har gjort är att spackla ett golvfall som är direkt anpassat för att just kunna lägga de här stora 60x60-plattorna. Att spackla ett fall som är anpassat till stora plattor är ett svårt och tungt arbete. Därför tog jag hjälp av min kompis som är expert på detta. Vi började med att prima golvet. För att sedan montera nivåpinnar och avstänga lister som har hjälpmedel för att få rätt fall. Rummet delades av på längden för att kunna spackla två separata fall ner mot brunnen. Sedan var det dags för själva flytspacklingen där vi använde Finjas 260 avjämning fiber snabb. När spacklet torkar tillräckligt för att kunna gå på så har man en kort stund på sig att skrapa ytan för små justeringar av fallet innan det blir för hårt. Sedan gör vi likadant med den högra sidan. Här kan man tydligt se att vattnet kommer rinna från väggarna ner mot spackelskarven och sen vidare ner mot brunnen. Förutom de här produkterna som vi använder vid själva flytspacklingen så är även EPS-produkterna vanliga vid golvarbeten. De är framförallt framtagna för att göra volymgjutningar av till exempel källargolv eller badrumsgolv. De finns i lite olika varianter, men det de har gemensamt är att man får gjutningar med väldigt låg vikt och goda isolerande egenskaper. Normalt sett så har man gjort en EPS-gjutning så spacklar man sen på den. Men i mitt fall så hade jag redan ett färdigt betonggolv som vi då spacklade på. EPS-säckarna kommer inom en snar framtid att levereras i den mer väder- och stryktåliga plastsäcken. Till förberedande lagningar av vägg så är de här produkterna bra att använda. Laga inne och laga vägg. Några av fördelarna är att man kan spackla skikttjocklekar upp till 100 mm och de har dessutom en betydligt snabbare torktid än till exempel gipsputs eller gipsbruk. När man har kommit så långt så är nästa steg i processen att välja tätsystem. Antingen det rollbara eller det dukbaserade. Det rollbara det är enbart godkänt på tunga konstruktioner som då till exempel gjutna eller murade väggar och golv. Medan det dukbaserade är godkänt både för tunga konstruktioner och skivkonstruktioner. Skivkonstruktioner, vad är det då? Jo, det är alltså uppreglade väggar beklädda med skivmaterial. Och i mitt fall så har jag ett badrum som är murat och gjutet. Men jag kommer ändå välja det dukbaserade för att det är tätare. När tätskiktet är klart, ja, då vill man få keramiken på plats och till det behöver man då fästmassa. Sen ska allting fogas och sen slutligen så drar man då någon snygg silikonfog. Och just de här produkterna finns givetvis i olika kulörer. Så sammanfattningsvis kan man säga att det är de här produkterna man behöver för att bygga ett tätt och bra badrum. I mitt fall så ska jag gå in och prima väggarna så att jag kan komma igång med att sätta duken. Det är viktigt att använda produkterna på rätt sätt. På finja.se eller genom QR-koden på förpackningen hittar ni produktblad med produktinformation. På hemsidan finns även rörliga arbetsbeskrivningar och mer info om vilket tätsystem som passar era förutsättningar bäst. När man limmar vådkanten med skarvlim så är det lättast att inte täcka det svarta strecket som guidar en till det överlapp på 35 mm som krävs och för att kunna sätta nästa våd rakt. Det är viktigt att få ut alla luftbubblor, stora som små, och överblivet tät membran så att duken får en bra vidhäftning. Har du sett min stövel, Atlas? Den första våden på en vägg är viktig att få rak för nästföljande våder, så jag mäter ut och lodar för bästa resultat. Att sätta dessa våder påminner väldigt mycket om att tapetsera.
Duken ska ju börja vid tak och sluta 10 mm ovan golv. Så att längdkaparen på ett bord är nästan nödvändigt. Sen är det ju alla dukvåder som ska kapas. Så att det är smart att göra en liten måttskala. De flesta måtten, just i mitt badrum i alla fall, mellan 2,36 till 2,39. Jag har ju mina markeringar här. Sen är det väldigt bra också att mäta ut och skära ut för alla rör och sånt som kommer ut från vägg. För att det är extremt svårt att stå inne i badrummet när man väl ska hänga duken och lägga det här snittet rätt så att man då kan trä på ett avloppsrör eller vattenrör eller liknande. Jag testar först att mina hål stämmer innan jag rullar på tätmembranet. Tätmembranet ska ju på de här primade väggarna sen. Men inte på limskarven. Den ska ju då limmas ihop nästa duk. Sen ska det här tätmembranet dras väldigt rikligt. Så att man får gå på ytan en gång, sen får man gå tillbaka och dra på ytterligare så att det verkligen blir ett tjockt lager. Det är förutsättningarna för att duken ska sitta och fästa bra. Man ska inte få en luftbubbla eller annat. Man kan vika våden runt ett hörn, men då väggar sällan är 100% räta så tycker jag det är lättare att få raka våder genom att avsluta i ett hörn. Till skillnad då från saker som sticker ut från vägg och där man ska göra hålen i duken innan man sätter den på plats, så i nischer och sånt som sticker in eller går in, då är det tvärtom. Då kan man sätta duken och sen skär man ut då hålet eller nischen eller vad det nu är man ska följa för linje. Vid vinkeln vägg och golv använder jag ett flexband och följer samma principer som tidigare. Alltså skarvlim och tätmembran innan applicering. Och det är minst lika viktigt här att få flexbandet att sitta tajt och få bort bubblor och överblivet lim. Både vid golv- och väggvinkel mäter jag först ut var flexbandet hamnar för att inte slösa på limmet. Vid ytterhörn så använder jag tätband som har en klisterfunktion. Så där är det bara att applicera bandet direkt på duken. Och efteråt förseglar jag med tätmembran. Vid hörnen så använder jag inner- eller ytterhörn som är speciellt framtagna för att täta just dessa. Och precis som tidigare så mäter jag ut innan applicering. Vid utstickande rör så finns det särskilda rörmanschetter i olika storlekar för ändamålet som enkelt träs på röret. Nästa steg är att prima golvet och lägga duk, men innan det ser jag till att golvet är fritt från smuts och partiklar. Efter jag har primat, men innan jag börjar sätta duken, så måste jag montera en brunnsmanschett över golvbrunnen. Men samtidigt se till att jag enkelt kan skära ut för den när våden täcker över. Som ni ser har jag gjort ett hål i brunnsmanschetten, detta för att anpassa den till den skärmall jag använder. Beroende på brunnstyp så använder man olika metoder för att skära upp i brunnsmanschetten. Och precis som vanligt så limmar jag och använder tätmembran för att fästa våden. Piggen på skärmallen jag satte i brunnen sticker nu genom våden, på vilken jag nu kan sätta fast medföljande skärverktyg. Detta gäller just på min brunnsmodell. Andra modeller kan ha andra förutsättningar. För att sedan få det tätt mellan duk och brunn så sätter jag dit en klämring. Och jag använder själva brunnssilen för att få dit den. Vid det här momentet är det extra viktigt att vara noggrann då de flesta vattenskador just sker runt golvbrunnen. Efter jobbet med golvbrunnen så fortsätter jag att lägga duk på resten av golvet. Då jag kommer dubbellimma mitt golvklinker använder jag Finjas Allround Fix.
Jag börjar med att kamma ut fix på golvytan. För att sedan göra detsamma på själva klinkerplattan. Då det krävs på alla plattor som är större än 20x20 cm. Stora plattor är betydligt svårare att lägga än mindre, så det krävs lite tålamod för att få det bra. Självklart så fogar jag golvet och täcker det innan jag börjar sätta plattor på väggarna. Jag har valt ett vitt 25x60-kakel som jag tror kommer bli superfint på plats. Och för att fästa kaklet använder jag även här allround fix, precis som på golvet. Likt mina stora klinkerplattor ska även kaklet dubbellimmas. För att få samma mellanrum och jämna möten mellan plattorna så använder jag ställbara plastkilar. Kilarna bryter man sedan av innan fogning. Innan fogen har torkat så är det viktigt att tvätta bort all överbliven fogmassa. Som ni ser så är inte badrummet helt färdigkaklat. Men jag har ändå börjat foga på vissa ställen. Och det här beror ju på att jag ska montera en WC-fixtur. Den kommer att hamna här. Så den ska då vara fogat bakom. Sen ska WC-installatören koppla in den. Och sen ska den här då byggas in och kaklas in. Samma sak gäller då med badkaret som hamnar här. Det ska också vara inbyggt och sen kaklats in. Och i och med att jag gör så här så kan jag börja jobba på flera ställen samtidigt. Och då sparar man lite tid för att det är ju torktider på allt. Innan jag kan se slutresultatet så kvarstår arbete med att bland annat silikona innerhörn och montera alla badrumsmöbler. När man bygger eller bygger om ett badrum så är det väldigt viktigt att den som utför jobbet följer gällande branschregler. Viktigt är också att följa leverantörernas arbetsbeskrivningar så man vet att momenten utförs på rätt sätt och rätt ordning. Och sist, läs produktbladen för att utan korrekt materialkännedom så är det väldigt svårt att veta vad det är som gäller för till exempel torktider, skikttjocklekar och annat som är väldigt viktigt. I mitt fall så har jag gjort precis det här. Badrummet är klart. Och i samband med att jag monterade badrumsmöblerna så kunde jag inte låta bli att också gjuta några saker. Det blev en toppskiva till WC-fixturen, det blev en lång bänkskiva till skåpen och det blev också ett handfat. Så sammanfattningsvis är jag grymt nöjd med nya badrummet. Det är tätt, det är praktiskt och enligt mig är det också tidlöst snyggt. Och så känns det också som att hela familjen är väldigt glada över det nya badrummet. Vill ni se fler filmer eller söka mer information, gå in på finja.se.